Välkomna. Hej och god middag. Mycket välkomna till Timrå, det här lunchseminariet. Ett seminarium som tar sig an en samhällsfråga som för det mesta faktiskt inte är uppe till diskussion. Hävdar jag i alla fall. Alltså hur den offentliga formella granskningen av våra public service-företag sköts. Det är klart att det är jättemycket diskussion om programmen och innehållet i både Sveriges Radio, Sveriges Television och Sveriges Utbildningsradio. Men det är alltså inte vårt fokus idag, utan vi talar om kontrollen av programföretagen. Den granskning av verksamheten som handlar om de krav som finns skrivna i sändningstillstånd och i andra dokument. Det är framförallt kraven på att den här verksamheten ska drivas med saklighet och opartiskhet. Staffan Dopping heter jag och är moderator här. Vi håller på fram till 13 och 15. Alltså, hur sköter sig granskningsnämnden för radio och TV? Gör den det som den ska? Den här färska rapporten som ni har fått i er hand eller kanske hade på stolen, den handlar alltså om det. Och rubriken för seminariet är: garanterar granskningsnämnden saklighet i SVT och SR? Fokus i rapporten och i samtalet här idag ligger på saklighetsaspekten. Först ska vi få en sammanfattning av rapporten och efter det ska vi diskutera innehållet och slutsatserna. Tala mer om hur utvärderingen av public service-företagen och deras verksamhet fungerar. Och eventuella förslag till förändringar om det skulle behövas det. Och i samtalet då så deltar följande personer. Henrik Järmsten som sitter här framme, och får se honom sen. Han är ordförande i granskningsnämnden för radio och TV och han är domare i Högsta förvaltningsdomstolen. Hans Gunnar Axberger, professor i konstitutionell rätt. Han har också varit pressombudsman för rätt många år sedan och även justitieombudsman. Och från den politiska världen har vi Olof Lavesson som sitter här borta, som är riksdagsledamot för Moderaterna och ordförande i kulturutskottet, som är ju det utskottet som har hand om mediefrågorna. Och tankesmedjan Timbros vd är också med i samtalet, Karin Svanborg Sjövall. Det är alltså lite fler deltagare än det brukar vara i de här lunchseminarierna på Timbro. Därför håller vi på lite längre än vanligt, så att klockan 13.15 så är det dags att ta nästa kopp kaffe eller möjligen flytta på sig. Och mot slutet är ni som sitter här också, det verkar fullsatt i stort sett, också välkomna att delta i samtalet och det här sänds som vanligt på nätet och kan också ses i efterhand. Rapporten som är grunden för det här är författad av två personer, Mats Olin och Erik Tuselius på Timbro Medieinstitut. Och nu först så börjar vi med att Mats Olin ger en komprimerad redovisning av vad rapporten om granskningsnämnden handlar om och vad den mynnar ut i. Varsågod Mats. Tack Staffan. Jag flyttar över hit då. Tack. Sveriges Radio sände i förra året i februari några inslag som handlade om privatuthyrning, andrahandsuthyrning av bostäder. Och där sades att regeringens syfte med den reformen som med att förenkla andrahandsuthyrningen var att pressa hyrorna neråt. De här inslagen anmäldes till granskningsnämnden av en privatperson som på några rader skrev att ja, men det här stämmer inte. Syftet var inte att pressa ner hyrorna. Syftet var att öka antalet tillgängliga bostäder. Och granskningsnämnden tog upp anmälan till prövning, vilket innebär att Sveriges Radio får yttra sig och motivera, stärka så att säga, sitt case när det gäller hur uppgifterna har kommit fram och var de kommer ifrån. Sveriges Radio hänvisade framförallt till tre citat av den förre bostadsministern Stefan Attefall. Ett i Svenska Dagbladet, ett i Expressen och ett i en egen sändning på Sveriges Radio. Där man sa att här säger Stefan Attefall att syftet var att sänka hyrorna, pressa ner hyrorna. Och granskningsnämnden tog det här till sig och skrev i sitt yttrande att Sveriges Radio har genom sitt yttrande visat att det finns grund för att säga att syftet med reformen var lägre hyror och att det inte fungerat som det var tänkt. Hyrorna har gått upp istället. Det menade granskningsnämnden som friade de här inslagen. Problemet med det här caset eller det här beslutet det är då det att i Sveriges Radios yttrande så har de på ett helt, ska jag säga, missvisande sätt återgivit de här citaten, vad Attefall har sagt i de här tre olika källorna. När vi, jag och Erik har kontrollerat citaten så visar det sig att de är delvis felaktigt återgivna. De är tagna ur sitt sammanhang. Det Attefall säger är i själva verket precis tvärtom. Syftet var att öka antalet bostäder och det har lyckats.
Man kan också se så här, hade Sveriges Radio istället för att hänvisa till vad andra medier har sagt i den här frågan eller vad andra medier har återgett när det gäller Attefall, så skulle de kunna ha gått till, vilket är ett källkritiskt tveksamt sätt att hantera en sån här fråga tycker jag, så hade de kunnat gå till den lättillgängliga bästa källan som var regeringens proposition om den här frågan. Och där står det ju i klartext att syftet är att öka antalet bostäder. Och själva lagen, den handlar ju om att göra det möjligt att ta mer betalt för sin bostad. Och därigenom få ut fler bostäder. Så att syftet var precis det motsatta mot att sänka eller pressa ner hyrorna. Den här kontrollen av propositionen gör ju inte granskningsnämnden heller i sitt arbete. Utan granskningsnämnden får yttrande från Sveriges Radio och fattar beslut på den grunden. De utgår ifrån i granskningsnämnden att de här uppgifterna är korrekta och att det ska räcka för att sakligheten ska vara utredd, eller kunna bedömas i alla fall. Men det går alltså inte riktigt att lita på att Sveriges Radio ger en korrekt bild av sakläget. Och därmed så fattas beslutet på felaktiga premisser skulle jag säga i det här fallet. Det här är ett av 8 exempel då i den här rapporten som vi presenterar idag. Och alla de här visar på olika sätt problematik med hur den här utredningen och de här besluten går till. Källmaterialet har jag där för säkerhets skull ifall det skulle komma upp detaljfrågor om det här nu under den här timmen som vi ska diskutera saken. För det pågår ju ständigt en debatt om Sveriges Radio, Sveriges Television och så vidare följer reglerna om saklighet och opartiskhet som Staffan var inne på. Och när programbolagen anklagas för att inte leva upp till de här kraven så slutar ju diskussionen ofta just med ja, men vi har granskningsnämnden för radio och tv. Programföretagen menar att de lever ju upp till kraven och att den som har synpunkter på det här kan anmäla och få en rättvisande prövning där. Och chefer på Sveriges Television och chefer på Sveriges Radio kommer ganska ofta tillbaka till det här att vi blir väldigt sällan fällda och det är ett bevis på att vi följer de regler som finns. De här reglerna, vad är det då? Ja, när det gäller saklighet så är det då naturligen förstås att uppgifter som är av betydelse ska vara korrekta, som det är formulerat. Uppgifter som är betydelsefulla får inte utelämnas. Och sen också, om programföretaget har gjort en rimlig kontroll av uppgifterna i förväg, som sen senare visar sig vara felaktiga efter de är publicerade, så strider det inte heller mot reglerna. Det är ungefär så, det är så de är formulerade. Häromdagen då, det här är det som allmänheten ser och som allmänheten går på när man anmäler saker till granskningsnämnden. Och häromdagen blev jag kontaktad av en expert när vi hade kallat till det här seminariet. En expert på jordbrukets miljöpåverkan. Och den här kvinnan, hon hade anmält ett radioprogram som gav lyssnare råd om hur man som konsument ska äta klimatsmart. Och hon menade att de här råden var sakligt felaktiga, de var vilseledande, de hade ganska tunga invändningar och den är en genomarbetad anmälan, 3-4 sidor text där hon ger många exempel och där hon ger många referenser till fakta kring det här. Det är hennes anmälan. Vad som händer är, som är väldigt många fall, det är att hon får bara ett mejlsvar där det står att den här anmälan lever inte upp till de kriterier vi har för att göra en prövning utan den kommer inte att behandlas. Då kan man fråga sig liksom vilka principiellt viktiga anmälningar det egentligen handlar om som nämnden egentligen tar in. Det har vi inte prövat i den här rapporten utan den bygger ju på ett antal case som faktiskt har prövats. Kvinnan var förstås mycket besviken och där handlar det ju verkligen om betydelsefulla uppgifter i hennes värld. Den här erfarenheten, den här typen av erfarenhet har vi stött på många gånger. Jag har på med mediegranskning nu i snart 10 år och har tittat på ett 100-tal case i granskningsnämnden. Och det är såna här erfarenheter som den här kvinnan var med om och våra egna observationer som var anledningen till att den här rapporten kom till egentligen. Därför att på någonstans så blir jag väldigt förvånad ibland när man inte tar in anmälningar till en seriös prövning och jag blir också förvånad när man avvisar och friar på grunder som jag inte har förstått och som många andra inte heller har förstått. Så man kan ju fundera på, är det fel på regelverken? Är reglerna dåligt skrivna? Är det någonting tokigt med dem? Eller är det fel på tillämpningen? Är det själva hanteringen i granskningsnämnden som brister? Eller betyder det här ordet saklighet någonting helt annat i granskningsnämnden än vad jag uppfattar det som och jag tror de många uppfattar det som?
av de här frågorna som vi ville reda ut. Och för granskningsnämndens prövning är ju en väldigt viktigt argument för public service-företagen när det gäller debatten om deras saklighet och opartiskhet som jag var inne på. Jag kan ta ett exempel på det. Cilla Benke, Sveriges Radios vd, hon blev intervjuad i magasinet Neo i höstas var det. Då sa hon så här, citat. Det skulle vara ett problem om vi inte skulle klara av opartiskhetskravet och det skulle märkas i vår rapportering. Om lyssnarna skulle få en vinklad journalistik så skulle det vara ett problem. Men återigen, 425 unika anmälningar till granskningsnämnden i fjol. 8 fällningar. 2 handlade om opartiskhet och saklighet. Varav 2 olika nyhetsinslag på 2 olika kanaler. Vi klarar vårt uppdrag och det är för mig det viktigaste. Slutcitat. Så det låter ofta så på det temat. Och det är verkligen sällsynt med fällningar i nämnden. Tittar man på ärenden som gäller saklighet så handlar det om storleksordningen 2% som fälls. 2-3%. Justitieombudsmannen fäller mer än dubbelt så ofta. Pressombudsmannen fäller mer än 3 gånger så ofta. Och reklamombudsmannen fäller närmare hälften av fallen. Sen kanske inte det här... Ja, det finns många sätt att... Eller de är inte helt jämförbara de här förstås. Men det är ändå en indikation på att det är väldigt få fällningar. Den här rapporten består av 8 exempel på beslut i granskningsnämnden som åskådliggör hur anmälningar hanterats. Det handlar om den process som genomförs, det underlag som tas fram och hur granskningsnämnden då resonerar i sina beslut som ofta är ganska kortfattat. Vi har sedan då kontrollerat sakläget, gjort en liten utredning, saklighetsutredning på Timbro Institut. Det som man skulle kunna tycka att granskningsnämnden, om det var en prövning som av värd namnet skulle jag säga, skulle ha gjort. Gå till källorna, gå till det ofta rätt lättillgängliga källmaterialet, titta och jämföra så att säga. Är det här sakligt rimligt enligt reglerna? Men så jobbar inte granskningsnämnden som sagt, utan de lyssnar på programföretagen, de lyssnar på anmälaren. Och det händer ju att anmälaren tillför ganska mycket information, men ibland är det bara 4 rader på ett mejl så att säga. Och för att till slut sammanfatta rapportens slutsatser så är det väl 3 observationer då som är viktiga. Det första är, det jag har varit inne på några gånger, att granskningsnämnden fattar beslut om sakligheten utan att göra en ordentlig utredning av sakläget. Det tycker jag är lite orimligt. Och det leder till beslut om saklighet som utan koll på sakligheten och där det till och med är felaktigt uppfattat som jag ser det. Och det räcker för andra då. Det räcker i princip att programföretagen hänvisar i sina yttranden till att de här sakuppgifterna kommer från de här källorna, de här trovärdiga källorna, för att nämnden sen ska fria. Det räcker så att säga. Och nämnden litar verkligen på att programföretagens uppgifter är korrekta. De kontrolleras inte. Man går inte liksom att dubbelkolla dem, inte alls. Men de här yttrandena ger i vissa fall en, jag skulle säga, felaktig bild av källläget. Det kan vara att man refererar missvisande till källor. Men man får nog se de här yttrandena som en partsinlaga i så att säga, den här bedömningen. Man kan inte se det som facit i alla fall på hur det är. Även då för det tredje, även då när man säger sakläget är rimligt rättvisande beskrivet i granskningsnämndens dokument, så kommer man till frianden där jag tycker man kan ifrågasätta att det ska frias. Därför att granskningsnämnden bedömer helt enkelt att de sakuppgifter som är felaktiga är inte tillräckligt tunga eller viktiga i sammanhanget då för att det ska frias. Vi har ett antal exempel där man tycker man kan ifrågasätta den bedömningen där jag tycker att det verkligen är viktiga uppgifter som är felaktiga och därför borde det fällas. Så man borde ha en hårdare tillämpning också. Om det då är fel på hur de här reglerna är utformade och hur det är skrivet så att säga, hur det styrs, eller om det är fel på själva tillämpningen. Jag kan inte säga att jag kommer till ett svar på den frågan riktigt, och jag är inte heller jurist, så kan det bero på det. Men det jag kan säga med säkerhet är att det här systemet fungerar inte tillräckligt bra. Jag tror att för de flesta människor så,
Så när man ser på det här så uppfattar man att den här prövningen av sakligheten är inte tillräcklig för att man ska kunna uttala sig om programföretagen faktiskt lever upp till de krav som finns. Jag tycker man ska komma ihåg det. Nästa gång ni hör någon public service-chef säga att ja, men vi blir prövade i granskningsnämnden och vi blir nästan aldrig fällda. Det är inte ett argument som är hållbart. Att då som medieföretagen själva föreslagit att ta ifrån granskningsnämnden de här uppgifterna, prövning, saklighet, opartiskhet och några saker till, och stoppa in det i en ny medieombudsman som ska påminna om pressombudsmannen eller en vidareutveckling av pressombudsmannen, alltså lyfta det från myndigheten och göra det till en privat branschprövning. Det kan vara en steg i rätt riktning skulle jag säga. Den här frågan har ju fastnat i regeringskansliet vad jag förstår, för att branschen inklusive SVT och SR har skickat in en begäran till regeringen att hantera de juridiska saker som behövs för att kunna åstadkomma det här. Men det var ett år sedan och det har inte hänt något. Jag såg att branschen protesterade mot detta nyligen. Vi får se om det händer något. Men som sagt, det räcker kanske inte bara med en ny organisation utan även själva prövningen måste liksom förändras och skärpas och ske på riktigt. Det har inte förekommit någon större debatt om den här frågan på många, många år vad jag vet. Och därför så är det väldigt kul att kunna liksom bjuda in till den här diskussionen idag. Att vi har fått en bra panel och att få kommentar på det vi har skrivit nu. Och inte minst att ordförande i nämnden Henrik Järmsten har kommit hit. Så det vill jag tacka er för. Tack. Tack Mats. En ganska rejäl utskåpning det där kan man säga som du ger. Granskningsnämnden gör inte ett bra jobb, betyder det väl det du säger? Ja, det får man säga. Vad betyder det då för det vi kan säga om nivån på sakligheten i programföretagen? Nej, det tycker jag inte man kan uttala sig om baserat på granskningsnämndens beslut, det är ju det jag säger. Däremot så har jag i rollen här på Timbro Medieinstitut många gånger varit kritisk mot sakligheten och för den delen opartiskheten också. Vi har ju ett antal studier där vi kan visa att det är inte en tillräckligt balanserad eller en tillräckligt korrekt bild som ges. Men du säger inte rakt ut så här att Sveriges Radio och Sveriges Television är alldeles för osakliga för att det ska vara okej. Det låter som att du nästan säger det, men du säger det. Men alltså man måste ju basera det på riktig fakta och riktiga studier. Och det skulle jag säga att vi har några väldigt tunga och bra studier gjorda härifrån. Sen finns det ju en del forskare som också har tittat på olika frågor, men alldeles för lite. Den prövning som sker av, om man ska jämföra då, BBC i England, den är i och för sig också nu ifrågasatt och kritiserad, men den är betydligt mer grundlig. Där BBC Trust med jämna mellanrum utvärderar sakfrågor. Det har varit vetenskap, det har varit alltså rapporteringen om vetenskap, det har varit EU-frågan, det har varit migrationsfrågan, det har varit företagsamhet, så gör man ordentliga oberoende vetenskapsrapporter, ofta vetenskapligt styrda av publiciteten. Något sånt har vi inte i Sverige. Mm. Okej, okay. Tack Mats. Dags att ta in vår panel då. Vi börjar med Henrik Järmsten och Hans-Gunnar Axberger som kan ta plats här. Henrik Järmsten, välkommen, alltså granskningsnämndens ordförande. Och Hans-Gunnar Axberger är professor i juridik. Vad är era spontana reaktioner på rapporten om din nämnd, Henrik? Ja, den spontana reaktionen är att det är väldigt roligt när någon utomstående tar på sig att granska verksamheten och ha synpunkter på den. Det är alldeles klart att det är så. Det är nyttigt för nämndens inre liv att känna att utomstående ägnar sig åt det. Sen kan jag bara lite kortfattat också på det spontana planet, för jag har inte trängt djupare in i det än så, i allt väsentligt säga att den här beskrivningen som ges i rapporten av verksamheten och arbetsformer och sådär stämmer väl. Jag kan ha synpunkter på statistiken, det sätt man så att säga väljer att redovisa. Vi kan återkomma till det om det ges tid till det. Jag har naturligtvis synpunkter som jag också kanske får återkomma till på kritiken när det gäller arbetsformer, för den tycker jag är missriktad och bygger på
kanske en missuppfattning om vad nämnden i realiteten är satt att syssla med. Kan du inte göra det på en gång? Om du vill. Ja, för den där trailern blev för intressant för att vänta på. Ska vi börja med men då vill jag säga så här. Nej. Alltså granskningsnämnden som jag är ordförande för tillsammans med två andra viceordförande och vi tre är domare, och det finns ett skäl till att det är på det sättet, för det står nämligen i grundlagen att det måste vara så. Granskningsnämndens verksamhet är alltså en form av granskning som är annars, om den inte hade grundlagsstöd, skulle vara förbjuden. Det är säkert välkänt. Det finns alltså ett undantag i yttrandefrihetsgrundlagen som tar sikte på den här verksamheten. Och den går ut på, och får bara gå ut på, att i efterhand granska program som har sänts. Alltså det finns flera kriterier där. Det ska vara program och de ska ha sänts, och granskningen ska ske i efterhand. Och sen ska granskningen ske, ta sikte på hur programmen förhåller sig till de sändningsvillkor som finns i radio- och tv-lagen eller finns i sändningstillstånd. Och när det gäller kravet på saklighet så är det ett sånt här sändningsvillkorstillstånd. Radio- och tv-lagen medger att man ställer upp sådana villkor, och det har också regeringen i det här fallet, eller de här fallen, gjort. Det är liksom ramen. Och sen är det också så att granskningsnämnden enligt sin, nej, inte sin instruktion, men enligt den myndighet som granskningsnämnden ingår i, så föreskrivs det i instruktionen att nämnden ska fokusera på sådana anmälningar som är betydelsefulla och kan bidra till effektiviteten i den granskningen. Och det är också en förklaring möjligen till den kritik man kan rikta mot nämndens hantering av olika anmälningar. Poängen är dock att det inte är fråga om att enskilda har så att säga en station som man kan gå till och i största allmänhet klaga, utan poängen är kontroll av tillstånd genom sända program. Ja, men eftersom vi ska kontrollera om man lever upp till kravet på saklighet också. Så, och rapporterna handlar väldigt mycket om i vilken mån ni gör det på ett bra sätt. Ja. Kvalitetssäkrat kan man säga. Och påståendet är här att ni kollar inte sakligheten tillräckligt. Nej, precis. Och det vill jag gärna ha din kommentar på. Alltså, jag tänkte komma till det. Därför att sakligheten är alltså ett villkor bland många andra villkor och lagföreskrifter om vad program får eller inte får innehålla. Det är en faktor. Och nu väljer rapporten att fokusera på den faktorn, och sen så har rapporten satt samman en statistik av antalet fällningar såvitt avser två specifika programföretag. Det är den siffran, 2,7%. Och den är lite svår att jämföra med andra tillsynsorgans verksamheter. Men om man tittar på saklighetskravet och arbetsformerna, och då primärt frågan om, hur ska vi säga, kompletterande utredning, så är det, man kan ju tycka att ja, det vore väl bra om nämndens uppgift var att förvissa sig om att allting som sänds i program är sakligt korrekt, men så är det alltså inte, utan vad det handlar om är att baserat på anmälningar bedöma om ett visst program strider emot sändningstillståndets villkor. Det var lite svårt att förstå det där, men alltså innebörden att ni vi är inte detektiver, nej. Och vi bedriver inte förundersökning när det gäller sak. Nej, men betyder det här, jag vill gärna tala också kanske en svenska som är lite mer liknande som används på redaktioner och framför tv-soffor och radioapparaterna. Är det så att ni alltså inte har till uppgift att kolla om det var korrekt det som sades i programmen? Nej, vår uppgift, det är riktigt. Vår uppgift är inte att kolla om det som sades var korrekt. Vår uppgift är att bedöma om ett visst program strider emot sändningstillståndet. Och det är en viss skillnad. Finns det ingen koppling där mellan? Jo, det finns en koppling. Men alla fel genererar inte en fällning, utan det är fråga om att komma fram till den nivån när man bedömer att någonting strider emot sändningstillståndet. Och som rapporten också berör, det finns flera olika faktorer där. En är ju
hur felaktig en viss uppgift är. En annan är i vilken mån det har betydelse för sammanhanget. Och det ska vi komma till strax. Ja. Nu ska vi höra vad Hans-Gunnar Axbergs första reaktion på både rapporten och kanske det som Henrik Hjelmsten har sagt. Jag tycker att rapporten är intressant. Framförallt tycker jag att det är intressant att någon gör det här. Och på det här sättet, materialet får man väl ändå säga är rätt litet. Och på det sättet är det svårt att generalisera utifrån det. Jag tycker väl att merparten av de här fallen tror jag inte att jag själv skulle ha bedömt på något annat sätt än vad granskningsnämnden har gjort, givet att det är fråga om en rättslig bedömning. Den intressantaste slutsatsen för min del som jag tycker framträder rätt tydligt, och det bekräftar du lite grann här tycker jag, och det är svaret på en fråga som Mats ställde inledningen, alltså betyder kravet på saklighet något annat än vad man tror att det gör? Och svaret på den frågan är ja, skulle jag säga. Ja, men alltså det, ja, så är det. Och det framstår ganska tydligt att det är på det. Jämför man till exempel med regeringsformens krav på saklighet och opartiskhet, jag skulle kunna lägga ganska nära till hans, så behandlas det på ett helt annat sätt. En myndighet som granskades utifrån krav på saklighet och opartiskhet skulle inte komma undan med de här vinklingarna eller ofullständigheterna som finns här. Jag tror att det är så att i realiteten så finns det ett antal dolda rekvisit, eller dolda, de blir säkert fullständigt uppenbara för er som sitter i nämnden, där det för övrigt mest sitter journalister faktiskt. Det här är publicistiska bedömningar som görs. Alltså när man bedömer sakligheten, påstår jag tror att det är så, så gör man en avvägning. Och i botten ligger ett yttrandefrihetsintresse. Och det hänger lite ihop med det här som du sa, att yttrandefrihetsgrundlagen medger den här prövningen och så vidare. Så att man väger helt enkelt, ja, det här kanske inte var riktigt sakligt, men å andra sidan yttrandefrihetens krav, och så kommer man fram till att det inte blir en fällning. Det är ett rekvisit. Ett annat rekvisit som jag är rätt säker på att finns och används mer eller mindre öppet, det är att man kräver att det ska vara någon form av publicitetsskada. Ungefär på det sätt som man gör i pressens opinionsnämnd. Någon ska ha lidit skada av detta för att det ska komma upp till en nivå. Det ser man i ett av de här fallen tydligt, en väldigt tydlig felaktighet. Men så säger man att den här personen som har anmält det är inte identifierad i tillräcklig utsträckning. Och det är realiteten en sån bedömning. Så att det är väl mitt, jag tycker det är intressant, och jag tycker att det är bra att det lyfts att saklighet i de här sammanhangen inte riktigt betyder det man tror att det ska betyda. Det har ju använts ganska mycket de här många frianderna som ett argument för att programföretagen levererar det de ska. Ja, det ska man inte göra. Det ska man inte göra? Nej, det är klart man ska göra det. Vad säger Nej, men det tycker vi... jag, det är ju ett... Men om hon nu har sagt på det sättet, radiochefen, då borde hon ha fått motfrågor på det, för det är inte det som är syftet med det här. Nej, men det är väldigt, väldigt vanligt att det används som ett generellt kriterium för att man faktiskt inte har problem med opartiskhet och saklighet, just vad granskningsnämnden gör. Och när du säger så här att ja, men det betyder kanske inte saklighet som andra tror, vad var det andra trodde då? Om det finns två olika tolkningar av saklighet, liksom, hur låter de två så att vi förstår diskrepansen nu? Nej, men jag försvarar inte det här. Det är en iakttagelse jag gör. Jag tycker nog som utgångspunkt i rapporten är att om det nu finns ett sådant krav så bör det nog upprätthållas lite mer stringent. Och är det så att det ska göras avvägningar mot andra intressen, då bör det framgå i regeln. För den här beskrivningen av vad som är saklighet som nämnden har, den är ju väldigt kort egentligen. Det var det som du citerade, Mats. Att uppgifter ska vara korrekta. Om man ska ha gjort rimliga ansträngningar och framförallt om de är väsentliga ska man vara korrekta, ungefär så. Eller hur? Vad säger du om det? Jo, det där är viktigt. Alltså vad nämnden genom åren har kommit att lägga vikt vid är att ganska noga redovisa både vad en anmälare men också framförallt kanske vad programföretagen har svarat i de yttranden som nämnden har fått in. Just för att man när man sen kommer till nämndens bedömning då kan vara ganska kortfattad. Den stora vinsten med det är ju att man utifrån nämndens avgöranden kan se och läsa ut vad det är för slags argumentation i till exempel en saklighetsfråga som ett programföretag har lagt fram. Man kan tycka att det vore bättre att nämnden skrev sin avgörande på ett annat sätt, men det är så att säga förklaringen till att nämndens bedömningar ofta är ganska kortfattade, därför att det man brukar kalla reciten, alltså bakgrunden och vad folk har
har sagt faktiskt återfinns i besluten. Och det är också det som gör att det går utifrån besluten skaffa sig en bild av vilken slags argumentation som har förts. Funderar ni någonting på följderna av era utslag i nämnden? Vad det innebär för fortsatt programproduktion och journalistik? Ja och nej. Jag skulle vilja säga att det som står där är definitivt inte den uppgift nämnden anser sig ha. Ja, det tror jag kanske var en nyhet för några i salen, gissar jag faktiskt. Det är inte vårt jobb att garantera att det ser ut på ett visst vis någonstans. Utan vi satte att bevaka efterlevnaden av de tillstånd som finns. Vad vi däremot är väldigt angelägna om, det är ju att vi ska kunna hålla en egen linje som är rimlig och som är förutsebar för de programföretag vars program nämligen granskar. Men vad säger du om att programföretagen både på hög och lägre nivå i debatten i olika sammanhang använder ert arbete som grund för att säga att de lever väl upp till målen om opartiskhet och saklighet? Vad programföretagen, hur de argumenterar har jag liksom ingen anledning att ha någon synpunkt på. En fråga om det eller? Men det menar jag att det är inte nämndens ansvar, utan nämnden granskar programmen i efterhand. Och har liksom inte till uppgift att utifrån den granskningen ha någon löpande dialog. Och det betyder det här att du tycker att den här rapportens kritik mot att ni inte gör en ordentlig utredning av sakläget, den är egentligen irrelevant då? Nej, den är inte irrelevant, men den är lite naiv kan jag tycka. Alltså vad vi talar om är i runda slag 3000 anmälningar om året ungefär, va? Nämnden består då av människor som är engagerade på annat håll och som har ett visst antal sammanträden. Instruktionen som jag redan har nämnt anbefaller nämnden att koncentrera sig på de fall som är matnyttiga. Det innebär att väldigt mycket av det som anmälare kan kritisera eller som man anmäler av olika skäl sorteras bort. Det är en resursfråga. Skulle nämnden dessutom på det vara dimensionerad för att göra så att säga egna faktaundersökningar och egen faktakontroll, då skulle man få ha det skulle kräva en organisation som liksom, jag vet inte hur den skulle se ut. Men skulle du tacka nej till de resurserna om du fick dem? Ja, det skulle jag. Jag skulle inte förespråka det, för jag tycker inte att det låter som en särskilt stimulerande uppgift. Mats Olin, har du någon kommentar till det här? Jag tycker verkligen att det känns som att det var på tiden att vi hade det här seminariet. Den här olika bilden av vad det här är till för, vem det här är till för, vad det är till för, den är verkligen problematisk ur ett demokratiperspektiv. Därför att jag tror programföretagen får säga vad de vill, så att säga, men jag tror att liksom det här är en institution som för allmänheten, för en hyfsat många människor där ute, betyder någonting när det gäller debatten om public service-företagens roll i samhället. Och om det då är så som ni beskriver det, att det är liksom en helt annan sak, allmänheten har totalt missuppfattat vad det här handlar om, då är det ett stort demokratiskt problem. Och jag menar, det är ju så att jag har följt den här frågan i många år och jag har uppenbarligen inte heller fattat vad det handlar om, trots att jag har läst varje sida på er hemsida och läst väldigt många beslut. Det känns inte bra. Men jag har inte sagt att allmänheten har missuppfattat. Jag skulle inte uttrycka det så. Hur menar du då? Alltså? Jag tror att de flesta människor tror att det sker en saklighetsprövning som utifrån... Jo, men det är en rimlig utgångspunkt. Det är därför det är bra att du har gjort den här rapporten. Ja. För den sticker hål på ett antal föreställningar om det här. Och den visar det. Och det var väl för mig också, får jag säga, en överraskning att det är så pass tydligt att de här andra rekvisiten finns. Det tycker jag redan de här 8 fallen ändå visar på ett sånt mönster. Jag tycker att det som Henrik säger bekräftar det. Mm. Och det ska inte omformuleras, tycker jag, till någon cynism om att vi står här och säger att det är ingen annan som har fattat något. Nej. Och sen, en ytterligare bara en reflektion, det är att
hur man än vänder och vrider på det, vad det nu är till för. Så de här yttrandena som kommer från programföretagen är inte, de beskriver inte vad som har hänt och hur det ser ut på ett korrekt sätt om man kontrollerar uppgifterna. Och det är liksom, sen får ni säga att det är så det ska vara och det är så reglementet ser ut. Men de är inte tillräckligt bra när det gäller att beskriva sakläget. Men, alltså, men återigen, det är därför jag tycker det är viktigt att nämnden redovisar vad programföretagen har sagt. Och det är klart att det är programföretagens ansvar och uppgift och kvalitetssäkra det de säger. Visst är det så. Men hur ska vi säga, processen i nämnden kan inte fungera så att nämnden själv ska välja att dubbelkontrollera fakta eller tillföra utredningen en massa material. Det är liksom, det är knappast görligt. Men tänk om ni blir lurade någon gång då på framföretagen. Ja, men visst. Men jag skulle vilja framhålla en till sak också som gör det här lite speciellt i förhållande till annan granskningsverksamhet. Alltså, radio- och tv-lagen ålägger ju programföretagen att rätta saker och ting som har blivit fel. Och det är ju en faktor också. Mm. Det är ju inte särskilt ovanligt att nämnden konstaterar att en anmälan har lett till en rättelse och därför strider inte programmet emot kravet på saklighet. Men det hade kanske gjort det om man inte hade gjort en rättelse. Men det är ju ett ansvar som radio- och tv-lagen ålägger. Hans Gunnar? Jag tror man ska ha klart för sig att lite skjuter man kanske på pianisterna. Så granskningsnämnden hör till det system som vi kallar public service och betraktar sig nog medvetet eller omedvetet som en del av det och ger programföretaget ett slags benefit of the doubt och tycker att man ska ha omfattande yttrandefrihet och så. Det tror jag är ett skäl till att man ser den här försiktigheten. Det är inte ett så oberoende organ kan man säga som man möjligen föreställer sig här. Och med att skjuta på pianister med att man kanske ska vidga diskussionen lite grann till att titta på hela public service-systemet. Ska man ha ett system av det slag som vi nu har, som i grund och botten bygger på statlig reglering, då krävs granskningsnämnden. Tar man bort den förutsättning, då blir det mera fråga om normal journalistik. Och flera av de här ärendena som ni tar upp här, det är ju sånt som skulle kunna ha stått i vilken tidning som helst. Och då hade man inte brytt sig så mycket. Då hade man skrivit ett genmäl eller tagit jorden någon annanstans och anmält en avvikande mening. Men här säger man istället att ja, men vi ska ha krav på saklighet. Allting som ska förekomma här ska vara riktigt. Samtidigt vill man att företagen ska bedriva journalistik. Nej, men, och det går inte ihop. Så är det ju inte, utan det är ju när det är grundläggande uppgifter som förändrar helhetsbilden av det som har hänt eller det som beskrivs så att tittarna och lyssnarna får en skev bild av liksom sammanhanget. Att en väsentlig information saknas till exempel. Det är därför jag i grunden tycker att man behöver något annat än en myndighetsprövning. Väsentlig information saknas, det gör det ju i stort sett i varenda nyhetsartikel. Hans Gunnar, du skrev en lång artikel om public service och att den liksom vilar på en märklig konstitutionell grund och så där för att ta sen i access. Men har inte public service särskilt höga krav när det gäller exempelvis saklighet, högre än för övriga medier i samhället? Ja, det här visar väl möjligen att det inte är så. För att om man läser till exempel public service-handböcker och många andra interna dokument, för att inte tala om högtidstal och annat från företagen, så får man, får jag säga, intrycket, jag medger att det är ett intryck av att det ligger på en högre kvalitetsnivå, framförallt när det handlar om allsidighet och saklighetskravet jämfört med övriga medievärlden som är lite mer mystisk och opolitlig. Har du inte med om det? Nej, jag tror det. Alltså, allsidigheten är en särskild sak, men journalistikens saklighet, där tror jag att det finns en rad andra medier i samhället som upprätthåller precis samma krav. Antalet källor som man ska ha, graden av säkerhet man ska ha innan man säger så här är det. Jag citerar bland annat ur Ekohandboken och sådana saker som har funnits i många år som beskriver, som jag uppfattar det, en helt annan ambitionsnivå än den som kanske gäller. Så du tror att en journalist på Dagens Nyheter skulle känna sig som att man har fått en tvångströja om man börjar på public service?
Jag talar nu alltså om vad det finns för så att säga, påstådda ambitioner och även en tolkning av kraven från statsmakterna gentemot Sveriges Radios Sveriges Television. Jag tror kraven är väldigt likartade på medium som medium sidor. Egentligen, säger du? Ja, det vill jag inte säga. Det finns en hel rad schatteringar av olika medier, men det finns många medier i Sverige som inte tillhör den statliga public service-sektorn som har precis lika höga krav. Så på trots den här tunga demokratiska rollen som de flesta hävdar. Ja, den har andra medier också. Är den inte en särskild roll som public service har? Om vi ser på övriga medier så som jag ser det så har de en särskild roll. Alltså att vi har ett dualistiskt mediesystem i å ena sidan en privat tredje statsmakt, alltså, och å andra sidan så har vi den statliga public service och de balanserar varandra och gör historiskt. Det sker en balansförändring just nu i samhället. Det sker en balansförändring definitivt. Hade du någonting mer, Mats, innan vi går vidare? Nej. Tack så mycket. Ni får stanna kvar förstås för att ni har nu sagt sista ordet. Och då utvidgar vi panelen då med Olof Lavesson som är riksdagsledamot. Du är det som är Mr. Politik här idag, ordförande i kulturutskottet. Och Karin Svanberg Sjövall som är Timbros vd. Välkomna. Ja, vad säger företrädaren för Sveriges riksdag om granskningsnämnden för radio och tv och det som vi just har avhandlat? Att debatten känns igen väldigt mycket från det som diskuteras överhuvudtaget just nu kring public service. Alltså, är det någonting man börjar med i politik om det är kulturutskottet, så alla har synpunkter på public service. Man har synpunkter på innehållet public service framförallt, men också formerna, och man har synpunkter på tv-licensen. Det är ungefär där det landar någonstans. Ibland tror man att politiken har svar på alla frågor när det gäller innehållet i public service. Och då måste man fundera lite grann på vilket system vi har i Sverige. Alltså det vill säga att public service ska vara oberoende, kunna agera oberoende av kommersiella och politiska påtryckningar. Det innebär att det finns också ganska tydliga strukturer för när politiken går in och tycker till om public service. Och det gör man när man fastställer sändningstillstånden. Där fastställer man former för public service och de kan man ändra i. Man kan säga att man ska ha en annan inriktning eller att man ska ha en bredare bevakning eller vad det är för någonting. Men när man väl har satt det, då är det viktigt att sedan inte politiken in och petar i det dagliga arbetet eller hur ett visst program ser ut. Och då är frågan då, men vad är granskningsnämndens uppgift? Ja, det är ju viktigt att tydliggöra att det är ju att se precis de sändningstillstånd som politiken fattar beslut om. Efterföljs de eller efterföljs de inte? Det är granskningsnämndens uppgift. Mm. Och jag tycker att de slutsatser man kan dra av den här rapporten, det är att, och det tycker jag även att är svagheten i rapporten, att den inte riktigt själv landar i en bra slutsats här. Det är att man å ena sidan tror liksom att det här ska vara någon form av allmänhetens ombudsman eller en överrock för public service. Och så är det ju inte, utan de ska granska efterföljande ställningstillstånden. Sedan ska det därutöver finnas en ständig debatt kring public service, en diskussion kring public service om formerna men också om innehållet. Men det är kanske inte politiken som alltid ska föra, den ska finnas i samhället. Men du, fokus här är ju nu på den här kontrollen, ja, som sker, och den är formell och den är grundlagsbaserad. Och nu har då Timbro tittat här på hur det går till det här, om det sker på ett bra sätt, pålitligt, rättssäkert nästan. Och det är det vi talar om nu, för det får vi rimligen kanske någon slags bäring på sen innehållet i programmet. Ni talar mycket om sändningstillstånd och såna här saker. Det är ju inte sånt som jag tror att en vanlig tv-tittare, radiolyssnare undrar hur det ligger till med sändningstillståndet, nej, idag. Utan det är ju vad kommer ut ur apparaten. Om en vanlig tittare blir förbannad på granskningsnämnden så är det viktigt att konstatera vad granskningsnämndens uppgift är. Kanske skulle tittaren bli förbannad på någon annan. Och jag kan bli bekymrad. Det som jag tycker är bekymmersamt här, jag ställer inte krav på att varje medborgare ska sitta och fundera och veta, det här är granskningsnämndens uppgift, det här ska jag inte ringa dem om eller sådär. Det jag blir bekymrad över, det är när man visar på att public service själv gömmer sig bakom granskningsnämnden och säger att ja, men granskningsnämnden har frikänt oss och det är ett kvalitetsbegrepp för oss, ett kvalitetsbevis. Och det är det överhuvudtaget inte. Det enda granskningsnämndens beslut konstaterar det är att man har följt sändningstillståndet. Om man sen gjort det på ett bra sätt eller på ett dåligt sätt eller man kan rikta kritik eller någonting annat, det är någonting helt annat. Då håller du alltså med juristerna om att det är inte så att säga sakligheten som granskningsnämnden ska kolla. Utan det är man mer, kan kolla det är de här lite mera program i efterhand, följde de kraven på saklighet som fanns? Och då kan man sen gå in på det som den fråga du ställde till mig här. Gör man detta på ett bra sätt? Och gör man det på ett bra sätt? Vad tycker du? Jag blir bekymrad, och jag tycker inte det blir klarare idag, när man säger att man inte gör en egen
prövning eller en egen granskning av det. Man tar in en anmälan eller man ser en anmälan från en allmänhet och sen så får public service-företaget yttra sig och sen så konstaterar man att nej, de erkände inte att de har gjort fel, alltså du har friar man. Och det tycker jag är bekymmersamt. Hade alltså, du trott att det går till på ett annat sätt? Alltså, ja, det är nog utgått lite mer ifrån det. Det är väl en av anledningarna till varför man ska ha domare som sitter där. Det är att man tittar, ligger det någonting i anmälan? Behöver vi ta in mer information för att veta detta? Och jag är lite förvånad över att man inte själv ser det behovet eller att det inte är uppgiften. Men då tycker du i så fall att man inte har skött de här fallen riktigt bra, om du menar att det där är en ja, det var det. Alltså, det får man ju gå in och titta noggrann på hur det fungerar i enskilt fall och i så fall göra någon form av annan utvärdering kring. Men jag tycker den här rapporten pekade på saker som gjorde mig lite förvånad över att man inte har gjort det tydligare. Jag tycker inte det blev klara svaren idag. Jag har själv suttit i en annan nämnd som i och för sig inte är främst granskande utan handlar om distribution av medel som presstödsnämnden. Där man också har kravet ska finnas en domare överst och det finns en sammansatt nämnd. Men jag menar, inför de beslut och de prövningar som nämnden gör man efterlever, då tar man ju in annan information. Man tar in mätningar, man tar in och tittar på, ja men ligger någonting i detta eller inte? Annars kommer ju alltid den enskilda anmälaren, alltså hur ska man ställa den personens bedömningsgrunder eller upplevelser mot ett etablerat stort programföretags sätt att motivera sin verksamhet? Alltså, så att, men så där blev jag lite förvånad, får jag säga. Tack Olof Lavesson. Karin Svanborg Sjövall. Tack. Alltså jag måste säga att jag tycker att det här har varit en oerhört klargörande diskussion. Jag tycker också att Mats rapport på ett förnämligt sätt faktiskt har lyft upp ett antal svagheter i det här systemet. Vi har nu att man ska inte betrakta granskningsnämnden som en oberoende myndighet i den mening som de flesta kanske ser som, utan snarare som en del av systemet. Saklighet är inte saklighet utan en annan slags saklighet. Det tror jag inte heller att människor generellt sett var helt medvetna om. Olof säger att vi behöver en levande debatt om det här, det kan jag hålla med om, men det ska tydligen inte vara politikerna. Och även om det är självklart så att jag inte heller vill ha statsmedia som politiker sitter och styr i detalj, så finns det ju exempel på andra länder, som Mats också nämnde, där man gör det på ett annat och mer grundligt sätt. Och jag tror att det är helt nödvändigt. Jag kommer att tänka på Björn af Kleens debatt, eller inte debatt, men hans långa artikel som handlade om Sverigedemokraterna på Östermalm, eller deras sympatier i vilket fall. Och det som, inte om artikeln i sin helhet, men en av de följdreaktioner på dem, tänkte jag på flera gånger när jag läste den här rapporten. Och det handlade ju om att väldigt många blev väldigt upprörda på Lena Adelsohn Liljeroth över att hon sa att hon tittade på, hon läste alternativmedier för att få en kompletterad bild. Och då var det många journalister som sa att jaha, det här är ju väldigt intressant. Hon har varit kulturminister i ett antal år och har aldrig nämnt någonting om att det skulle vara ett problem med opartiskhet eller osaklighet eller så inom ramen för det här systemet. Och som sagt, jag tycker inte heller att vi ska ha en kulturminister som sitter och liksom recenserar enskilda journalister. Men jag tror att det är ett problem om politikerna lämnar walkover från den här diskussionen. För då lämnar man hela den oro som faktiskt ändå finns bland ganska många. Vad är det till som du tolkar som walkover då? Troll. Ja, nej, men att man säger att vi ska inte föra den här diskussionen egentligen. Och det handlar nog om mycket det, om det som Hans-Gunnar Axberg var inne på också, att man vet inte vad är det här för ett djur. Menar du att vi ska inte föra diskussionen om innehållet? Var det det du menar? För Olof Lavesson står ju här och diskuterar de här frågorna i alla fall. Det ser jag ju direkt här. Jo, så är det uppenbarligen. Men när vi pratar om, som sagt, då ska man ha några... Det här är en fråga som engagerar oerhört många människor. Jag tror att ett skäl till att alternativmedia har uppstått handlar om den oron. Och därför så är det som heter synd att den bara kanaliseras. Men det handlar om kontrollen av granskningsnämnden, av granskningsnämnden. Vad är det som du vill fokusera på där och lägga i Olof Lavessons och andra politikers knä? Nej, men jag tror att det handlar just om att det är ganska uppenbart att det system som finns idag är någonting annat än det människor uppfattar att det är. Och medierna har en otroligt viktig roll och public service i synnerhet har en oerhört viktig roll både för det demokratiska samhället. Och då måste man ha ett annat system där det blir väldigt tydligt hur det här ansvarsutkrävandet ska gå ut. Om politikerna inte kan ta det ansvaret därför att vi lever i en demokrati. Och granskningsnämnden tittar på sändningstillståndet men inte prövar saklighet på det sätt som vi andra beskriver som saklighet. Vill du att någon annan ska pröva sakligheten, ja, då menar du? Då det... tror jag precis som Mats att en pressombudsman förmodligen skulle vara en bra idé.
Någon måste prova sakligheten, säger Karin. Eller förlåt, medieombudsmannen. Nej, men jag tycker både Karin och rapporten kommer till... Det finns en bit i den här som jag tycker är problematisk. Och där tycker jag att Timbo kanske borde ha tänkt ett sväng till innan man släpper den för publicering. Och det är när man pekar på det komplicerade, som man säger, i att en myndighet bedömer journalistik på det sätt som sker i granskningsnämnden. Och så säger man att eftersom politiker vet att det är olämpligt att de lägger sig i journalistiken men ändå gör det via granskningsnämnden, har ett mycket ambivalent förhållande skapats. Politikerna både vill och vill inte styra. Och det där undrar jag hur sjutton man har kommit till den slutsatsen. Alltså, granskningsnämnden granskar inte journalistiken på det sättet. Och politiker måste ju... Det handlar inte om att vilja eller inte vilja styra. Det handlar om att klara regler för vad politiker ska styra över. Politiker ska inte in och styra över programinnehåll och annat. Politiker ska inte heller överpröva programinnehåll och annat. Politiker ska sätta ramarna för public service. Och sen så har vi, när det är nytt ställningstillstånd, så kollar man vad det här bra eller vad det inte bra. Man har en halvtidsanställning däremellan. Det börjar komma till hösten. Då får vi se, efterlever man det som man har sagt tidigare. Och sen får man göra förändringar i ställningstillståndet. Det ska politiker fatta beslut om. Det ska politiker ta debatt om. Men debatten om public service är större än den politiska. Och jag tror att public service gagnas av att det är fler än partipolitiker som är inne i den debatten. Det är bra att public service-kommissionen kommer med sin rapport. Det är strålande. Det är bra att den här typen av rapporter också släpps. Och sen är det också upp till public service-företagen och granskningsnämnden, eftersom det är de som är föremålet här, att svara på den kritiken, att ta den debatten, vara ute i den. Tack. Klarar man inte det, då uppför man inte sitt samhälleliga uppdrag. Får jag fråga dig, Hans Gunnar, du skrev ju delvis om de här frågorna i din accessartikel och framförallt politikernas motvilja mot att stiga in i en innehållsdiskussion. Kan du kommentera det som Olof sa nu? Ja, jag tycker att det har blivit så i Sverige att i England har man en diskussion om att politikerna ligger alldeles för nära public service och det har rört sig ihop. I Sverige tycker jag fått en situation där politikerna ligger alldeles för långt ifrån. Och faktiskt inte tar sin styrande roll. Och de statliga programbolagen har på det sättet blivit lite av egna fristående, skrev lite tillspetsat, stater i staten, så att det fungerar på det sättet. Så att jag är nog rätt så... Nu hänger jag inte med riktigt hur du svarar på den här frågan, men man får uttrycka mer allmänt så tycker jag att det politiska livet i Sverige skulle ta ett steg framåt. För det finns nämligen ingen annat sätt att styra detta än via de demokratiskt valda organen. Det är ingen annan som kan ge några förhållningsorder kring det. Och tar man en sån här rapport, så då är det väl naturligt då att titta på den. Pekar ju ganska tydligt på att det här inte fungerar så som många förväntar sig att det ska fungera. Vem ska då kunna göra någonting åt det? Men du menar att det är väl det politiska systemet i så fall. Det rimliga vore, menar du, om jag förstår dig rätt då, att politiker som Olof och andra borde gå in och ha synpunkter på innehållet i programmen. Nej, men det var ju det för tillspetsning. Det var inte i närheten av att säga. Jo. Nej. Alltså, du måste ju skilja på innehållet i de enskilda programmen. Det är klart man inte ska ringa och säga vad, tala om vad som ska sändas Aktuellt ikväll. Men du skriver i den här texten rätt mycket om att när man började, det var Telegrafverket och Radiotjänst, och det var liksom mycket av infrastruktur och finansiering och samordning. Det var för att det inte skulle bli stökigt i etern. Det var nästan tekniska aspekter. Ja. Det var en av grunderna. Mm. Och sen så tar man lite allmänt om folkbildning och förströelse när det handlar om vad som skulle bli innehållet. Men kan man så att säga styra public service-företagen via sändningstillstånd, radio och tv-lag utan att säga någonting om innehållet? Det är grundläggande frågan, ska man styra dem överhuvudtaget? Och det måste man väl rimligen göra. I praktiken är det skattepengar. Ja. Och någon ska väl då förvalta styrningen av hur de här skattepengarna används och se till att göra utvärderingar och så vidare. Och det, jag känner inte till något annat i vårt demokratiska system än dels de politikerna som vi kallar dem, som folkvalda, ja, som ska kunna göra detta. Sen finns det naturligtvis gränser för hur långt in i programverksamheten man får gå. De gränserna är dragna i yttrandefrihetsgrundlagen och de tror jag är ganska självklara för alla. Men visst kan man ha synpunkter på vad för slags program man ska sända, hur den här granskningsverksamheten ska se ut och så vidare. Klart man kan ha synpunkt på det. Olof, det ska man ha. Nej, jag har egentligen ingen annan uppfattning. Jag menar att vi faktiskt både fattar de besluten och sätter de ramarna också. Och det är så att, tittar man på sändningstillstånden, det är inte så att de bara automatiskt förlängs hela tiden, utan de förändras ju. Nu pågår det en debatt, Public Service-kommissionen finns, det finns andra röster i den debatten. Och det är klart att allt detta kommer också trattas ner inför nästa sändningsperiod, eller tillståndsperiod. Där man säger, ja men jättebra, ska man förändra tillstånd eller ska man inte göra det? Sen, det jag tycker är bra med den här rapporten är att den fokuserar också på, ja men
hur fungerar granskningen av hur man efterlever tillstånden? Och det är klart att det borde man också titta över. Är det så att man är som du antydde här, eller kommer vem som antydde det, att granskningsnämnden ser sig som mer en del av public service än någon form av oberoende institution? Då tycker jag vi har ett problem. Nu säger inte jag att det är så, det får väl Henrik svara på om man ser sig på det sättet. Men det tycker inte jag är uppgiften. Utan någonstans är det så att fattar politiken och fattar man beslut om sändningstillstånd, då är det dem man ska, alltså efterlever man dem, det är det man ska granska. Inte ställas på bolagens sida automatiskt då att de gör rätt. Och din kort kommentar på det, tack. Nej, men så ser sig granskningsnämnden definitivt inte. Men jag tror att vad Hans Gunnar menar kanske inte var att granskningsnämnden är en del av public service, men en del av det system som är byggt runt public service. Och i den meningen så är ju nämnden så att säga en utlöpare av den. En del av den kulturen, ja, får man nog, ja, säga. Ja, det kan man diskutera, men det är alldeles klart att nämndens funktion är en följd av den konstruktion som Sverige har när det gäller etermedia. Med tillstånd och reglering och sådär. Så är det väl. Men jag vill framhålla att nämndens ledamöter och nämndens beslutsfattande är i hög grad oberoende och integritetsvärnande. Det är en ledstjärna för nämndens verksamhet i alla sammanhang. Att man arbetar på ett sätt som innebär att man inte utgår ifrån att det är ett programföretag svarar i ett yttrande, att utgår ifrån att det är osant eller att det är lögn eller så, det innebär ju inte att man inte kan i beslutsfattandet vara objektiv och oberoende. Det måste man ha klart för sig. Men alltså det här med integriteten, det tvivlar inte jag heller på, men man kan titta på vilka som sitter i granskningsnämnden. Jag gjorde det idag. Det förutom juristordföranden så är det 4 journalister, 1 filmvetare och 1 bankjurist. Det är inte en självklar sammansättning för ett oberoende granskningsorgan. Karin? Nej, det är det inte. Eller det korta svaret. Och jag tycker ändå att det är... Jag tycker att det är problematiskt att vi lägger 8 miljarder på public service och att det inte finns något självklart svar på när saklighetsprövningen faktiskt sker. Och att det man baserar den på sen faktiskt bara är partsinlagor på det här sättet. Och jag är lite förvånad över att du inte hade varit intresserad av mer resurser. För att jag som ändå har en del principiella problem med public service tycker ändå att ska vi ha det så är det verkligen viktigt att vi har en ordentlig apparat som verkligen säkerställer att vi får det oberoende för de pengar som ändå är på sätt hela systemets existensberättigande. Men vad är det som skulle bli annorlunda i programverksamheten om granskningsnämnden eller den här kontrollen av sakligheten fungerade på ett annat sätt? Vad skulle det bli för förändrad verklighet då? Nej, jag tror att dels så handlar ju det om självsanering inom själva branschen. Alltså jag tror att om man hade haft en kanske tuffare kontroll av vad som faktiskt påstods så skulle det möjligen ha en god självsanerande effekt på journalistiken i sin helhet. Det skulle bli mindre felaktigheter helt enkelt. Ja, det tror jag. Absolut. Och skulle det ha någon betydelse för public service ställning framöver och dess respekten och dess legitimiteten? Absolut. Jag tror att som sagt var, är man i synnerhet om man tycker att det är viktigt att vi har ett starkt public service, så finns det ju all anledning att vilja säkerställa att det här kontrollsystemet fungerar som det ska. Men själv är du ganska skeptisk till att public service rent allmänt låter det som. Ja, absolut. Men som sagt, det är en annan diskussion. Ja. Vill du kommentera det här, Olof? Nej, men det är väl när man har den här diskussionen så landar det ändå i, ja, vad tycker man i public service i grunden? För det brukar ofta sätta agendan för samtalet någonstans. Men om vi nu har en public service och vi utgår från att vi har det, att den ska fungera, då tycker jag att också att då ska granskningsnämnden fungera. Och jag tycker den här rapporten pekar på ett antal punkter som jag tycker man kan fundera över. Till exempel att man inte gör en extern prövning, utan man... Henrik säger så här, vi utgår inte från att det är osant. Nej, men man utgår uppenbarligen från att det är totalt opartiskt och sant även i svaret. Och det tycker jag är problematiskt. Framförallt när vi vet då att det finns exempel när man sen i efterhand säger att ja, men vi är fria i granskningsnämnden, alltså så börjar det för att det är hög kvalitet och opartiskhet fungerar. Och det är inte, men hur granskningsnämnden, vad den har för uppdrag och vad den har för resurser, det styrs ju av beslut i Sveriges riksdag. Så jag blev också förvånad över att man inte vill ha mer resurser. Det är första gången jag träffar en myndighet som inte vill ha mer resurser, så jag är lite chockad över det snarare. Hur känns det? Ja, det känns lite spännande faktiskt. Det är en ny upplevelse, kan jag säga. Nej, men alltså, det är klart att vad det här visar, det är kanske att man behöver se över,
har granskningsnämnden rätt verktygslåda och använder man verktygen på rätt sätt? Det är ju liksom det någonstans. Och det, tror jag inte, det finns inget slutsats man kan dra av det, men som sagt, det väcker frågor som det kanske kan vara att borra vidare i. Har du tidigare någon gång sett någon granskning av granskningsnämnden? Nej, inte vad jag kan minnas. Jag blev ordförande i utskottet i september, så dess har vi inte gjort någon. Du är ganska färsk på den här posten, men ja. Nu så kan vi släppa in människor i lokalen här, och jag är inte den som är rättvis, och någon annan får fördela ordet där, för jag har inte koll på vem som är. Hej. Först. Ljud här. Måns Cederberg heter jag. Jag är jurist för det första, och sen så driver jag en Facebook-sida som heter I allmänhetens tjänst, granskning av public service. Och jag har då, det började med att jag gjorde en anmälan under hösten mot ett program som jag reagerade på. Sen blev det totalt 24 anmälningar under några månader här i vintras. Det var mycket. Och, ja, sen har jag då skrivit en, förutom att jag driver den här Facebook-sidan då, jag har slutat anmäla för att ingen av anmälningarna ledde till något resultat. Flera togs upp till prövning, men i inget fall så ledde det ens till vare sig fällning eller kritik. I några fall så blev det att det inte togs upp till prövning. Men det var ganska många som togs upp till prövning. Vad är din komprimerade fråga eller synpunkt då? Ja, nej, men jag tycker att det här är väldigt problematiskt. Och jag tycker det hänvisas till sändningstillståndet. Eller sändningstillstånden. Och faktum är ju att det där ingår det ju kravet på opartiskhet och saklighet. Så att, jag förstår inte riktigt hur man kan hänvisa till att det skulle vara något annat. Och sen det här med som ordföranden i granskningsnämnden säger, att besluten motiveras kortfattat, men att programföretagens SVTs och SRs yttranden bifogas, eller vad det nu påstås. De bifogas inte när man som anmälare privat får beslutet, utan det är bara granskningsnämndens helt omotiverade, alltså det saknas en motivering i stort sett. Det är någon mening. Sen finns det inget bifogat yttrande från public service-företagen. Så att som allmänhet då, som jag representerar i det här fallet. Så men du är politiker också, eller hur? Ja, jag är moderat politiker på fritiden i Nyköping. Ja, det är inget fel i det, väl bara transparensen. Precis. Tack så mycket. Vi tar några till här innan. Så att, och vinka inte åt mig, utan... du får fördela, eller någon annan, men jag har inte koll på det. Jag heter Sigfrid Leijonhufvud. Jag är ordförande för seniora journalister. Jag undrar, jag får ta om den här. Ja. Max en minut per person kan vi säga nu. Max en minut. Ja, och det är väldigt svårt att hinna på den här tiden. Jag representerar Sveriges Television, heter Anna Ståhl Isaksson. Och har varit journalist i många år och jobbar nu bland annat med att skriva yttranden till granskningsnämnden. Och jobbar just med sakligheten och opartiskheten. Och då ska jag säga så här att vår definition av den liknar inte riktigt Henrik Hjärmstens. Vi tycker att det är en ganska självklar journalistisk princip. Och sen är jag lite förvånad över att ni tittar på sakligheten, som ju faktiskt är alla som har sändningstillstånd i marknätet har ju ett krav på saklighet. Och jag undrar så här, har ni tittat på TV4? Vad skriver de för yttranden? Vad som utmärker public service, det är ju att vi har ett opartiskhetskrav, och det är vi de enda som har, och det är vi väldigt stolta över. Och det vill vi verkligen vårda. Yttrandena, vi får ju några råsopar här, och hade ni haft ett opartiskhetskrav på er, så hade jag behövt fått ta del av det här och kunna ge mina bästa argument. Det har jag inte hunnit nu. Och det har inte ni. Timbro har inget opartiskhetskrav. Det ska ni inte ha heller. Men det har vi. Och då ska man ju titta på den här bestämmelsen då, som finns i sändningstillstånd om saklighet och opartiskhet. Det har utvecklats en bra praxis som vi bedömer genom åren. Och där står ju också, som Hans-Gunnar Axberg påpekar här, så står ju att det ska vara mot bakgrund av att det ska råda en vidsträckt yttrandefrihet. Och därför så friar kanske granskningsnämnden i en del fall, där vi kan bli lite förvånade till och med. Därför att de går på strikta kriterier, och det är ju väldigt viktigt, och det kan man också se som en rättssäkerhetsaspekt.
Om du ska gå till och se till exempel på mediernas nämnd, vad heter den här nämnden? I Norsk Rikskringkasting så sitter det ett råd som är tillsatt för att titta på publiceringar. Där hade vi till exempel Fredrik Skavlans program som ju blev väldigt kritiserat när han intervjuade Jimmy Åkesson. Och den behandlingen som var där, det slutade med att Fredrik Skavlan kallades in. Det ställdes frågor till honom huruvida han hade blivit för svensk. Det vill säga det var extremt mycket tyckande som sen ledde till ett uttalande. Medan vi från granskningsnämnden får ändå någonting som utgår från fasta kriterier. Och det är faktiskt ganska bra både för oss och anmälarna. Är det frid och fröjd i stort sett som det är? Är det det som är slutsatsen? Ja visst. Om det är frid och fröjd? Nej, det är inte frid och fröjd. Vill du ha fler fällningar? Du blev överraskad av några friande då, utslag tydligen. Vill du ha fler fällningar för att det skulle vara nyttigt? Nej, jag vill så att inte säga. Ha fler fällningar. Men jag vill att vi ska ha nageln i ögat. Det är jättebra att det finns den här möjligheten för tittarna och publiken att anmäla oss. Och där kan man ju bli lite bekymrad över inställningen från Myndigheten för radio och TV. Som ju då är, granskningsnämnden är ju ett fristående organ som tillhör Myndigheten för radio och TV. Och där har jag ju hört till exempel chefen där säga att vi får inte bli anmälarnas fånge. Därför att man vill mer gå in för att vara statens kontrollorgan av public service. Så att vi ser ju ett bekymmer med att så många anmälningar får bara ett svar. Det finns ingen anledning att pröva. Det tycker vi är ett bekymmer. Tack så mycket Anna Ståhl för det. Den stora nyheten idag har ju varit att granskningsnämnden inte granskar sakligheten. Det var en nyhet för Mats som har jobbat med det här i 10 år. Det var en nyhet för många av oss andra. Och jag undrar om inte det kunde vara idé för granskningsnämnden att informera allmänheten om att vi granskar inte sakligheten. Utan då får ni ju väldigt mycket färre anmälningar. Och då behöver ni inte sortera ut så mycket som ni säger att ni gör. Ja, vi tar en eller två till och sen ska vi... Ja, jag heter Bertil Malmberg. Sen jag flyttade tillbaka till Sverige 2007 så lyssnade jag på P1 i stort sett dagligen. Jag kan svara på den frågan som står på bilden här. Niklas Erik Johan med utropstecken. Det är så att varje dag hör jag brist mot politiker här talar om rama och i ramarna borde rimligen ligga sändningsinstall som talar om just saklighet och opartiskhet. Jag har själv många gånger gått och slagit upp så jag har inte missuppfattat när jag har skickat in anmälningar som har refuserats såklart. Och när jag tröttnar på det så har jag talat direkt på programföretaget och de bryr sig inte ens om att svara. För de är så självförhärdiga på sina elfenbenstorn. Det är så faktiskt att om nämnden tolkar saklighet och knyter an till vad du sa här, ska tolka saklighet på ett annorlunda sätt än ett gängse, då menar jag att nämnden gör sig själv fullständigt irrelevant. Det är oprofessionellt. Sammantaget blir alla de här småfelen och de här vinklingarna, den partiskhet som jag läser varje dag i sändningen, det ger alltså, sammantaget blir det en organiserad desinformation av svenska folket. Och det är allvarligt från demokratisynpunkt. Tack, tack ska du ha. Nu ska jag be Henrik och eller Hans Gunnar att kommentera några av de saker som har sagts här. Bland annat det som Anna Ståhl Isaksson sa här, att hon tyckte att det var bekymmersamt att nämnden inte vill bli ett anmälarnas fånga utan snarare bli mer av en del av staten. Så tolkade jag lite grann det du sa. Vad har ni för kommentar till det? Ja, nej, jag förstod inte riktigt. Nej, jag förstod inte. Alltså, vad jag tror att myndighetens generaldirektör och chef kanske menade är att i uppgiften för granskningsnämnden att värna en effektiv kontroll av programföretagens uppfyllande av sändningsvillkoren och lagens krav på sändningarna ligger att man inte kan ägna lika mycket energi åt varje anmälan utan tvärtom måste prioritera. Och det gör vi ganska hårdhänt.
Det är jag väl medveten om att man som anmälare kan tycka är kränkande och svårt och svårbegripligt. Men det ligger så att säga i systemet. Och poängen är väl så att säga att verksamhetens bedrivande förutsätter att man sovrar bland de anmälningar som kommer in till nämnden. För det är inte nämndens uppgift att vara den enskildes remedium. Alltså. Det är faktiskt inte så. Och tror man det... Det har tydligen kanske folk inte förstått riktigt. Nej. Uppenbarligen. För förväntan på er har varit något annat hos en del. Uppenbarligen är det så. Men alltså, ni skjuter hela tiden på granskningsnämnden. Min uppfattning är att granskningsnämnden gör i stort sett det den ska göra och det den kan förväntas göra. Ett par tre av de här ärendena går att diskutera, tycker jag. Jag skulle vilja veta mer innan jag håller med om det. Men granskningsnämnden gör ungefär det den förväntas göra. Vill man att den ska göra någonting annat får man vända sig till dem som har riggat systemet. Mm. Visst. Måns, du kan få kommentera kortare med mikrofonen. Om du lovar att vara kortare än förra gången. Ja, jag ska vara kortare. Nej, men saklighet. Om man i ett program då som jag anmälde säger att kostnaden för flyktingmottagande är 75 miljarder. Nej, nu säger jag fel. 75 miljarder för julhandeln. Det var en siffra som cirkulerade under hösten. 60 miljarder för flyktingmottagandet. De här två siffrorna var helt felaktiga, vilket jag påpekade. Jag hänvisade källor, jag hänvisade till Handelns utredningsinstitut som sa att kostnaderna för julhandeln var 15 miljarder och det var 16 000 jobb som det gav och det var 5,2 miljarder i skatteintäkter. Och sen flyktingmottagandet, det redovisade också att det var utifrån den antal som kom just då, 10 000 i veckan, så var det helt andra siffror. Men det här var ju en saklighetsfel som man hade i programmet. Men det är också ligger nära till opartiskhet eftersom det här var en jätteviktig fråga. Du tyckte att det var osakligt och det borde ha fällts, men det blev friat. Det blev friat. Det togs upp till prövning, det är det jag menar. Ja, har du en kommentar till det, prövning, Henrik Järnsten? Men det fälldes inte. Nej, inte ens kritik. Jag har ingen annan kommentar till det än att man kan alltid ha åsikter om nämnden borde ha tyckt det ena eller det andra i ett visst ärende, men det är inte särskilt meningsfull diskussion. Poängen är ju att saklighetskravet innebär inte 100% sanning. Utan vad vi talar om är, ska vi fälla? Jag börjar förstå att man har haft den föreställningen, men den är felaktig. Den frågeställning nämnden ställs inför är om ett visst program strider emot sändningsvillkoret. Och när man prövar den frågan så gör man en bedömning där flera olika faktorer spelar in. Så att den som väntar sig 100% sanningsbevisning får vända sig någon annanstans. Det är bara det jag menar. Ja, och du sa någonting i början som också var en trailer. Och jag hade tänkt att ställa den frågan ändå. Hur mycket fel ska det vara för att ni ska fälla skarpt för osaklighet? Ja, det är precis den frågan som inte går att svara på eftersom det beror på vad som är fel, vilken betydelse det har i ett visst program, hur vilseledande det är. Svaret på det kan man läsa ut genom att läsa nämndens praxis. Det är mer än så kan jag inte säga. Men att en grej är 15 miljarder men man säger 60, det är inte fel nog så att säga kan man säga. Det går inte att svara på det viset. Karin och Olof och eventuellt Mats, slutkommentarer. Vi ska runda av här nu, men det har varit ganska intressant tycker jag också att höra inpassen från publiken, eller vad tycker ni? Det var jätteintressant, både att höra liksom från panelen och från publiken. Och jag satt själv och funderade på den här frågan, garanterar granskningsnämnden sakligt i SVT och SR? Alltså någonstans... Det är programföretagens uppgift att garantera sakligheten. Det står i sändningstillstånden. Man ska ha krav på saklighet och på opartiskhet. Det är deras sak att garantera det. I det fall man inte lever upp till det
så ska det finnas någon som kan granska det. Och det gör granskningsnämnden efter anmälan. Alltså man skiljer på de rollerna. Det vi inte har pratat så mycket om här, det nämndes tidigare och som jag tycker ska vara spännande att titta vidare på, det är det här. Ja, men precis det som alla eftersöker då. Någon som faktiskt kan göra den här mer opartiskhetsbedömningen, vad allmänhetens samlingspunkt så vidare, behövs det en medieombudsman och så skulle det i så fall kunna se ut. Jag vet inte vad som händer i kulturdepartementet, det får de svara på, men det här är ju också något som man skulle kunna ta initiativ till även ifrån branschernas sida. Att självmant också till att vi fixar någonting som är en opartisk institution som också kan driva opinion, granska vad man gör och ha en mer alltså, levande debatt kring innehållet. Det skulle du gärna se alltså. Mm. Karin Svanberg Sjövall, det är slut. Ja, nej, jag säger ungefär som jag gjorde tidigare, att jag har bara blivit stärkt i min uppfattning om att jag tror att vi behöver någon typ av institution som granskar saklighet utifrån den definition som de flesta av oss förstår. Och jag tror att vi behöver en medieombudsman just också för att allmänheten ska ha en möjlighet att komma till på ett sätt som de inte har idag. Mats Olin, ja, rapportförfattare. Bara kort, jag är väldigt glad över att från och med idag så kommer vi aldrig att få höra från en public service-chef att vi har blivit friare i granskningsnämnden. Det är ett bevis på att vi sköter vårt uppdrag. Det känns väldigt bra. Seminariet är slut. Tack för idag. Tack mycket.